Oj, vad gjorde jag? Åh, herregud, nu är jag för... Jag är 1000 mil upp i luften och utanför kartan. Nu kommer jag ner, nu kommer jag ner. Åh, där står jag. What the f... Vad fan håller du på med? Jag kom någonstans... jag kommer tillbaks. Tja, bro. Jag är brett. Oh, shit. Det här har inte jag sett, för varför vet jag inte om att det finns drakar för? Det är ju Dungeons and Dragons. Dungeons and Dragons. Sant. Yes. Jaha, den där skulle betyda något sönder. Men då så. Fan. Vad sa du? Jag knuffar ner han. Ja. Den jävla goblin där, men det går inte. Jag kommer och hjälper dig, vänta. What the fuck? Jag ramlar ner istället. Jag såg hur du ramlar ner. Alltså, du one-shotar ju de här. Vad är det? Du har ju fått några nya grejer. För jävlar vad du gör skada. Du måste... Får ladda min båge hela vägen. Då gör det fan ont på dem. Ja, du måste ju ha någon sån armor penetration grej. För att... What the fuck är det där? Jag vet inte. Men jag gillar det. Ja, yeah, nice. Den är bra. Jaha, ja, han dog. Fucking shit on! Han... Jesus vad han blev droppad! Han hade typ 20% liv och sen bara försvann han. Yeah. Shit. Det tror jag inte. Jag drack en potta, kolla in här. I'm calling. Jaha, ja. Jag hade gått kan därifrån. Kan jag fortsätta kolla eller? Nej. Jag hade gått därifrån. Är det... Men vad fan slår du mig för? Jag har sprungit ifrån dig för 10 minuter sedan. Nu är jag osynlig, nu kan jag gå in. Shit vad han tar skada. Oh shit, ja. Yeah. Fan, fick jag slå han i ryggen? Då bara krittade jag som fan. Oj, jag kan testa. Nu blir jag osynlig till och med. Titta in det här då. Maybe. Han bryr sig inte. Nej, för jag är osynlig. Oj, kom du upp på en gång? Mätaren var ju inte alls klar. Shit, din ulti är ju ganska cool dock, måste jag ju. Din ulti är ju fucking hur cool som är. Den där pilbågen är ju amazing. Ja, lite ball faktiskt. What? Får vi en... Yeah. Ja, vi måste ju ta loot. Om man lootar vi loot. Hm. Ja, inte för att vara han som han, men det där kan inte jag besegra, eller? Ja, det är bara de andra. Nej. Ja, de andra bara gick hem, tog en paus. Ja, vi tar den där shamanen först. Han ser dangerous ut. Okay. Oj, han sköt baklänges. What? Han sköt baklänges och träffade Martin då. Fudge. Ja, jag har sett allt. Åh, jag dog på ett slag. Fortsätt, fortsätt. Vad är nästa? Jag gör fucking amazing jobb. Döda dvärgen. Eller vad? De är båda dvärgar. Döda shamanen. Kör prio på dvärgen. Ja, kör prio på dvärgen. Det är bra. Får den här nere också. Vi är varma här nere. Nice. Här kan vi ha sönder golvet. Yes sir, det såg jag också. Hur är det? Jaja. Oj, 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 det är ett svärd här. Uff. Oj, det här ser ut att vara något, det här. Gå ner och testa. Försöker du putta ner mig? Oj, oj, oj. Han teleportar. Vet inte vad som händer. Oh! Han teleportade bakom dig och körde barbecue-spel. Kom ner för trappen. Nej, jag dog! Jag halv precis när jag fick min heal. Friendly, friendly. Åh, oh, shit! Nu ligger jag ner. Ja. Short rest available? Du tog han? Ja, det vet jag väl. Det är du som fixar. Kan du resta mig eller nej?
Är det snart det buggade ur? Japp. Yep. Han försvann bara. Och så fick jag upp en tipp. Alltså jag har short rest available fast att han levde, men ja. What the fuck gör du? Du bara kastar bort han. Har du varit arg? Det var min fyrkant. Jag vet inte varför jag fick in den nu, men jag fick in den. Och jag dödade den nästan. Jag vill ha min jävla fyrkant också då. Kolla här. Oh! Var det där fyrkant? Jävlar, du sparkar i dicken. Dickshot! Got him! De gör ju ingenting. Kan jag göra så här eller vad tror du? Jag tror det faktiskt. Working as intended. Ja, jag är nästan död, jag är nästan död, jag är nästan död. Men det är bara en. Jag tog han ju nästan. Jag tror ju att jag är en Melee-karaktär, men det är jag ju inte. Åh jävlar, varför ska jag ut här? Vad ska jag ut här och jag? Jag går. Actually, så. Varför dödade du så där många när jag bara dödade en? Ja, det vet inte jag heller faktiskt, men... Nej. Ja. Jag ser att han börjar ladda. Holy shit. Please fucking ställ dig upp, jävla shoppant. Jag vet. Spring ner för trappen. Oh shit, nice. Goal. Ja, jag visste det. Om han börjar ladda sina käften på det här. Om han börjar ladda sin animation, då är det liksom då är det för sent att dodgea. Det är liksom, då är det done. You're finished. Oj, där uppe, vi ska inte slåss mot det där, va? Oj. Det blev teleporterad. Där, om du tar den stora killen då. Ja. Ja, okej, han. Jag tar ja, yes sir. Oh my god. Det är för fan Skron Soul Reaver. Jag är död. Han tror att han kan rösta mig. Okay. Det, han, alltså det är sånt jävla delay så att det vet, går ju inte. Jag vet. Vart har vi checkpointen? Jag hade liksom tryckt på dodge-knappen 15 gånger där. Du, jag har redan dodge. Jag har... Ja. Hade du dodgeat eller nej? Jag dodgeade 3 gånger. Men han verkar ju vara lite buggad, så... Oj, vad gjorde jag? Åh, herregud. Nu är jag för... Jag är 1000 mil upp i luften och utanför kartan. Nu kommer jag ner. Åh, där står jag. Vad fan håller du på med? Jag kom någonstans... Jag kommer tillbaks. Tja, bro. Ja, bre. Fan, det är något som jag... Det är något som jag illa mig. Kanske den är superstora eliten. Vad tror du om det? Jo, men jag blir liksom inte träffad av något. Men det har vi, så har vi ju spelat i 2 dagar. Så jag vet inte varför jag blir förvånad. Yes. Short rest available. Vet inte varför, men det var väl en...
Har väl increased loot, I guess. Ja, det är inget att säga till. När den kommer sådär tidigt, då får man fan inte välja. Nej, det är sant. Jag buffar han. Nej, jag debuffar han. Jag cursar han. Holy shit. Jag får dock nu dör jag. Den i kronan. Men jag svarar varför jag vet inte ens varför. Du får range döda den här istället. Byrkant och den där. Eat shit. Jag är död. Fucking sent. Ja, jävlar. Det är ju... Det är inte möjligt att vara så här. Ja, jävlar. Kan man vara så här dålig? Det gör ingen skada och sen gör det skada. Jag vet inte hur jag ska bete mig här. Ta increased loot hela jävla instansen. Oh, jävla instansen. Då. Nej, nu tog jag så här så att du har någonstans från spana. Oh, men du actually hittar jävla gud. Nej, men jag förstår. Kan du resa mig eller? Nej, det kan jag faktiskt inte, för då kan jag slå resten. What? What the fuck, den där nail dodgeade jag och what the heck? Hur i helvete fick du upp? Hur fan fick jag upp dig där? Att du är bäst, det är det jag säger. Det här är varför jag spelar med dig och inte en annan bror. Har vi missat någonting? Då ska vi se. Här kan man ramla ner. Nej, jag tror vi har alltid de där jävla weapon racksen jag letar efter, men... Got them. Här har du missat ett tag. Här ligger legendary för mig. Varför ligger det här för? Jag har en vit pryl för mig där. Hur? What? Undrar om det spanade? Jag måste titta tillbaka på den här recordingen sen. Jag kan inte ha gått runt. Jag droppat av han med döda. Jo, men runa vi gick på och den är... Men det är bara en sån där liten och de har ju ingen loot i sig i alla fall. Så who gives a shit? Men jag swishar 500 spänn om du hoppar härifrån och tar den. Ja. Hej. Nu ska vi se vem som har gjort mest skada och skulle mest. Skulle jag tro att det är du. Gud vad mycket guld du fick på din sida. Revives 4. Again, team. Again. Bull charge han när han kommer. Kolla henne. Oj, vad... Fan, han ramlade omkull. Okej, slå honom med skölden. Kom igen. Oj, då har jag. What the fuck? Nej, men det är rimligt. Nice. Och så jag hoppar in i attack. Kolla. Kom igen, få in en fyrkant på den här jäveln. Åh, oh, han står ju still. Han är ju... Oj, va? Nu vet inte jag riktigt vad som händer. Jag vet inte vad som händer. What the fuck? Jag vet inte riktigt vad som händer, men jag tar det jag kan få. Ja, det där var ju lättare än på våra mains, ju för fan. Ja, du ser. Och jag fick epic. Ja då. Nej, kommer det mer monster? Oh no. Oh no. Åh nej, grafiken buggar. Kom igen. Jag är nog död. Jag är död. Men du är död. Bra. Det blir väl en rest point efter det här har jag för mig. Ja, om de här dör. Ja, men det... Vad fan. Jag tror på dig, ja. Springer runt och... Åh, gud, nej. Jag hoppar in med skölden. Get out of here. Got him. Ja, det blir väl loot på den här, va? Men jag skojar, jag skojar. Men nu vill jag förstå mig. Alla som har positiv lämnar positiv feedback har ju spelat hampa. Ja, såklart.
Jo. Säg till om du pottar eller om du vill. Where the fuck is my helmet? Vart är min gear? What the fuck? Jag är level 1, ja. Har du gjort en... Har du gjort en ny drist? Nej, jag var inne på min alldeles nyss. Select character. Nej, min drist är level 13. Hallå, heck. Nu är jag borta i den här grottan. Min kamera är borta i grottan där man spanar, men... Har jag någon karaktär här någonstans? Börjar åka jag idag då. Jag vill skäms nästan så att jag inte ens erkänner det. Säg det. Jag skulle skryta för grannen. Ja. Och så ska jag visa att jag har ett PlayStation 5 så jag höll ut det från Nej. Balkongen. Ja. Och så tappar det. Så obviously gick det sönder så jag var tvungen att köpa ett nytt. Och det här är inte det värsta. Jaha. Trodde han inte att du hade köpt ett nytt? Var jag tvungen att köpa ett... Vad sa du? Trodde han inte att du hade köpt ett nytt så du var tvungen att visa det också? Nej, nej. Men då... Nej, nej. Så dum är det så att jag gör samma misstag igen. Men då köpte jag ett nytt. Ja, då är man ju tvungen att köpa alla spel en gång till, eller hur? Ja, det är klart. Du har nej. Ju... Det märker jag ju efter att jag har köpt alla spel. Att spelen är ju på kontot, inte på konsolen. Ja, men det är ju inte så jävla lätt att veta. Det hade jag också gjort. Så nu har jag alla spel en gång till. Åh. Ja. Det är lätt hänt, bro. Hörde att du var på väg att se bättre. Där är det så här. När du liksom ser att gubben är här. Då kan du slå där så träffar du honom. För han är liksom där han är. Exakt. Det är svårt att föreställa sig nu, men det är ju möjligt att... Här är det lite grann nästan som att du tänker att du är... Om Jedis var gamers, då är det det liksom vi... De har ju programmerat det här till Obi-Wan Kenobi, för fan. Yes, vi kör på Obi-Wan difficulty. Yeah. Vi behöver ju ha Jedi reflexes. Och då borde ju... Nice try, bitch. Nej! Spoke too soon. Ska jag skicka ner hissen när han stod där? Oh shit, undrar om det funkar. Det måste vi nästan testa. Gud vad kul. Jag kan testa. Okej, vi går. Och så försöker vi vara snabba ut då. Alltså snabba. Yes. Ja. Kom här. Nu vet han att någonting är upp här. Okej, kom ut. Nej, kan han inte gå ut här? Jo då, nu så. Dodge. See ya, nerd. Vart tog han vägen? Nej, han är tillbaks här. Ja, jag tror hans HP försvann. Ja, kom.